travels. Och på väg mot kvartsfinalerna. Fokuserad Simon vid min sida. Kör vi. Taggad. Möter vi Polen. Simon går i andra rundan. Det är nu allvaret börjar. Faktiskt. Och det är därför jag är här. Perfekt. Det är perfekt. Kom perfekt. Nej, men det är nu gummiarmen kan komma fram. Ja, så men det gäller att ha skalle. Exakt. Huevos som huevos. Du brukar säga i Spanien. Och nu är det bara tid att köra. Ja, verkligen. Alltså. Laget för jaget. Nu pushar vi hela laget framåt Sverige. Men du spelar ju andra matchen för att Björkman vet att du kan bära vikten. Jag spelar med Danne. Ja. Så tanken är väl att alla matcher är viktiga. Mm. Bruno och Anton hoppas jag tar första vinsten idag. Yes. Då har vi ändå två chanser på oss att stänga kvartsfinalen. Precis. Så att hoppas på en bra start för att kunna stänga tidigt. Mm. Ja, men det hoppas jag också. Sen får du tänka att om du har lite gummi, då kommer Polen ha dubbelt så mycket gummi. Ja. Jag får gummi, men jag spelar bara bättre med gummi. Ja, just det. Det är du och Zlatan. Vi ses på La Canada. Cupra. Vi kom in. Vad är vi med Johan möter? Simons partner Johan Bergon möter alltså Juan Martin Diaz nu på morgonen. Tufft möte. Kvart över sju. Är det helt? Det är inte helt. Är det? Nej. Men det här kan jag ha på backen. Ja. Eller? Ja. Det är ju lugnt. Det kan spela med mitt också. Det är ditt hår. Det är inte så här hårt. Nej, det. Vill jag känna på dig? Lite skit. Det är ju så nytt. Du kan inte... Du gör det? Ja. Men det är det nya som är hårdare. Men det är helt nytt också. Ja. Ja, detta har jag spelat en match. Två nördar. Det är det här jag vill ha. Glasslåda. Snyggt. Vi får igång Sverigeklackarna sen. Det är ändå lite publik. Bra. Bra gubbar! Åja! Han är livsfarlig. Får inte ge honom några lägen. Break emot oss direkt. Inte bra. Inte bra. Kom igen nu! Nej, nu blev det förflyttning av PP. Kalle Åkesson, ordföranden, ville inte att jag skulle sitta bland spelarna. Inget material från spelarna, så då får man ju snällt respektera det. Så jag går runt här och så sätter jag mig bland de andra svenskarna här. Det blir bra. Det blir bra. Mm. 3-5 första set. Oh. Setboll och tredje breakboll. Nej, viktig. För Polen eller? Nej, du måste tillbaka. Ja då! 5 lika, ytterligare ett break avklar. Nu jobbar vi oss in. Det är alltså tiebreak första set. Så viktigt nu. Kom igen nu, boys. Nej. Fan, vilken otur. Åh! Oh!
Bra Bruno! Sex lika. Bra Bruno! Men grabbar, kör vi! Men gubbar, tro på det! Möt. Ja då! Åtta, sju. Oj, ja! Go boys! Tiebreak-seger 9-7 till Anton och Brunström i första set. Viktigt, får vi fira med en... Fira tiebreak-segern. Den där är rätt läcker. Ja, tiebreak-seger. Cut this. The girls. Hola amigo. Hola amigo. Ni är den första och sen... Anna Amanda. Bam. We're live nu. For stories liksom. Sex, ett. 4-2 till Sverige. Tredje oviktiga matchen. Bra där. Går för 3-0 mot Polen annan. Så det är god stämning. Semifinalen är klar. One. Pablo är klar. Pablo. Sverige. Inte han som du filmar här. Det är svårt med det. Det. Han har som en första surpresent i tennis ungefär. Ja, kör vi. Från början nu, kom igen. Ja, hej! Hej! Kör vi! 6-5 egen serve, 0-30. Uppförsback igen, kom igen. Nämen! Hej! Har du ring idag eller? Fan, du lämnar mig igen. Du lämnar mig igen. Så medvetet. Vem är du? Nu blir jag så här, Pablo, jag tänker... Men vi kör det som vi har gjort, men sen vinner vi imorgon så kör vi kärlek. Ja, okay. Det känns skitbra. Vi har en plan. Jävla bra insatt, boys. Nu fan ska vi ha de här italienarna. De har redan blivit rosade av Bill och Bull. Och de ska bara få känna att det är så jävla jobbigt att möta de andra gubbarna. Liksom. Vi gillar inte dem alltså. Nej. Det är inga som verkar gilla dem heller. Alla säger bara lycka till. Det är säkert. Det är tyskarna och allihopa. Så vi ska knäcka italienarna här. Ja, ska inte bryta. Okej, ja visst. Ska vi köra! Ska vi köra! Ska vi köra! Ska vi köra! Ska vi köra!
man vet att det är varmt i asfalten. Till och med asfalten smälter. Ja, det blev en lyckad kvartsfinal för grabbarna här. Vamos Sverige! Simon gjorde som vanligt en stabil insats med DV och det blev 3-0. Aldrig riktigt oroligt förutom första set för Anton och Brunström. Men nu ska vi till hotellet, duscha och sen heja på tjejerna. Kom igen Barre! Kom igen Naila! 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 Sverige! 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 Hej! Hopp om vi älskar Sverige! Hej! Hopp om vi älskar Sverige! Hej! Hej! Hopp om vi älskar Sverige! Hej! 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 Supersuccé. Två kvartsfinaler där Sverige gick vidare, både på damsidan och på herrsidan. Tjena fick ju spela en tredje avgörande, så det var lite nervigt, men det är inte något batteri kvar på kameran. Det är en lång dag där ute på La Canada. Men Barre och Ayla dominerade och körde över den, så det var jävligt nice. Nu ska vi alldeles strax gå ut och kolla på klockan, har ingen klocka på mig, men alldeles strax åka till semifinalerna där vi möter Italien. Och på förhand så är det väl en 50-50. Det blir kul att se hur de ställer upp lagen och hur det går. Vi ska spela på centerkorten, så att det kommer bli kul. Men det är en taggad Simon. Hello! Hello! Dags. Snart match. Laddad. Kom igen Sverige. Det håller fokus, men bra fokus. Så vi drar till La Canada. Vi ses där. Mål! Grabbarna åkte och käkade lunch. Ville ge dem lite egentid så här inför semifinalen. Och jag letar efter en tapasrestaurang som ska vara bra här. Hitta och käka lite lunch. Så mysigt att vara på lite egen mission. Se om vi hittar den här nu. Det var inte dumt. Buen provecho. Enjoy. Good, huh? Thank you. Ja, se om man kan ha det. Nu har jag en timme på mig innan semifinalen. Så att jag får väl trycka i mig där och sen dra till La Canada. Gött. Fin lunch. Nu är jag på plats på La Canada. Måste slänga min kaffe. Hoppas att det kommer in med min ryggsäck med kamerautrustning. Det är inte helt okej egentligen, men jag har lyckats maska mig in de andra dagarna. Matchen bör börja när som helst, så att jag måste skynda mig. Vamos. Feeling, eller? Ja. Med feeling? Så bra start. Nu kör vi gubbar! Ut.
han skriker så om sig själv. Tedio. Kom igen Sverige, kom igen. Kom igen Sverige, kom igen. Kom igen Sverige, kom igen. Det kan vara trött. De sparar sig, de ska spela match snart, det är okej. Men Simon! Vi är svenska fans allihopa! Vi är svenska fans allihopa! Vi är svenska fans allihopa! Ska du då, Pablo? Ska vi ta? Svårt med musik. En, två, tre! Andra sidan är ni klara! Ett, två, tre. Andra sidan är ni klara! Så är det! Är du Simon? Ja.